Hej kompisar, jag gjorde en omröstning på bloggen tidigare veckan. Där jag frågade vad ni ville ha för video. Och jag hade ridfilm, hoppfilm, vi lindar hästarnas ben, typ rider, frågevideo och övrigt. Och när jag kollade nu precis på omröstningen så är det 53% som vill att det ska bli en ridfilm. Så det får ni! Glöm förresten inte att vi har bytt portal till bloggen, så att innan hade jag den på Finest och nu har jag bytt till Now. Så att den nya adressen är www.now.com, N-O-U-W, /Linn Winberg. Jag kan länka den här nere. Så kan ni följa oss där också, för där uppdaterar jag varje dag. De vill se. Här vi! Rör sig sakta mak mot stället. Kolla här, man kan rida på den här vägen. Men man får inte rida här, eller tälta här när hästarna ute. Green. Man får rida här om sillen och stirra ute. Får man det? Ja. Hej Molly. Det får man. Så, nu är vi redo. Vi har matchy matchy idag med mässing, eller vad det är, mässing silver. Inte fint. Och vi matchar fläckar med svart och solblekt med grått. Ribbyxorna är blå, jackan är blå, schabraket, eller vad jag får, jackan är blå, hjälmen är blå. Jag har tränat. Kolla nu vad fin han är. Thank you.
Ja, ja, precis. Jag bara, jag bryr mig inte om att springa bara. Det blir bra vloggmaterial. Det blir vloggmaterial när du inte ramlar av. När jag slitar så får hon inte hemma. Jag måste... Nej! Vad är det? Men kolla här i min häst. Det är så grym ur. Han får vara med istället för han är lite flashy. Han är till och med flashen även när han står i håll. Nej, men styr, har du gjort färg? Det hade du inte behövt. Han älskar mig. Vi ser det. Han bara... Här var jag bara tycka om mig nu, för han gnäggade när vi kom ut i hagen. Han ville följa med mig när jag skulle gå hem till handskarna. That's true love. Eller hur har vi? Vi får diskutera ridpasset sen. Vi får sluta rida utan spöt. Det är det enda vi har konstaterat. Gazillen! Som levererade på fotoshooten. Och sen är det stirre. Han levererar in. Han måste, så tänkte jag nu. Så tänkte jag komma ut. Ja, det här blir inte bra. Jag har händerna fulla. Här kommer jag inte komma ut. Fastnade i en vattenpöl. Helt äckligt är det. Det är helt löjligt. Yay! Malin löste det. Så det var någon av oss som tänkte. Så kom det sillen. Flashiga sillen. Sillen har faktiskt gått SM. Eller... Och gått på Kullabergs rid ut, vad heter det? Kullridning? Ja. Ja. Faktiskt, jag har faktiskt ridit honom då. Kommer du ihåg mig? Han var det var första gången jag insåg att Islands hästar kan trava. Vad han vill inte tönta. Kanske så här en del av mina skills. Mina Islands skills. So, people, I give you sin. Som har... Mega, mycket päls. Mega päls. Stira han har. Mega päls. Malin undrar inget päls. Gud vad fin. Ska Malin ha det bruna sjöbraket? Vad gör det? Eller det gråa som ni inte har sett än. Det gråa som ni inte har sett. Men rösta på det gråa. Okej, okay, rösta på det gråa. Nej, rösta på det bruna. Eller det bruna. Eller det gråa. Eller det gråa. Eller det blå. Eller båda. Även båda. Ja. Så det gråa. Nej, bruna. Eller det gråa ni inte sett, eller det blåa ni inte sett. Rösta! Kompisar, jag är trött. Vet ni vad, ibland när man jobbar, då bara gör man på. Man jobbar hela dagen och sen kommer man till stallet, inga problem. Men sen så fort man är ledig så är man så här. Först är minst eller mer spär. I alla fall, träningen gick bra. Han kändes bra. Spöet gör mycket, han samlas väldigt mycket spöet. Han blir lite stel och lite spänd just för att han blir lite, han är så känslig för det. Så att det måste vi lära honom såklart. Han måste lära sig att kunna gå med spö. Så att det känns bra inför hur det är. Vi har fått ihop så att vi får ihop träningar tills fram tills dess. Och så att han blir redo för nästa vecka ska vi åka på riksmöte. Islands SIFs riksmöte hela nästa helg. Så att då vill jag gärna att han ska bli redo med skrida Emilia på lördagen eller söndagen. Någon dag där. Så det blev bra. Det känns bra ändå att han ändå... Ja, men det känns bra. Det gör det. Mm. Så att jag tror att med detta korta förvirrande avslut så avslutar vi vloggen också. Så glöm inte att prenumerera. Glöm inte att prenumerera så vi kan bli Sveriges största YouTube-kanal för islandshästar. Så tack för att ni tittat så ses vi nästa vecka. Hej då!